Ja! Vi har ju hållit på nu sedan julas och en stund innan jul med ett stort område som egentligen handlar om ett begrepp som är supercentralt i fysiken. Vilket begrepp är det? Kraft! Och jag hoppas att vi har någon sorts känsla nu då för vad vi menar med det begreppet kraft. Vad är det krafter kan göra? Accelerera föremål som har massa, precis vilket alla föremål har. Så kraft är det vi behöver för att få saker som står still och börjar röra på sig. Eller för att få saker som rör på sig att stanna. Eller för att få saker som vi inte vill ska ramla och stå kvar. Så kraft kan alltså påverka föremåls rörelse. Och vi ska fortsätta med det här. Och jag tänker vi börjar med att fundera på här, en vacker vinterdag. Det ser ut så här. Det är stora syster Eva här som är ute och går med lillebror Adam sitter i en pulka här. Och det är hyggligt snöväder. Och om vi funderar här nu då på den här färden över den här kullen och ner för den här kullen. Så kan vi säga att Eva kommer att behöva dra i pulkan med en kraft. Även om hon håller en konstant fart här. Skulle hon börja accelerera dessutom och springa fortare och fortare, då skulle hon behöva dra med mer kraft. Men är alla överens om att hon kommer att behöva dra i pulkan med krafter hela tiden om de ska ta sig över kullen? Bra. Och då kan man fråga sig, när kommer kraften att vara som störst och när kommer kraften att vara som minst? När hon drar där uppe. När hon drar. Vi har tre stycken lägen, vi säger här A, B och C. När kommer kraften som hon drar med måste vara som störst? B. I B, bra. Så här drar hon med en stor kraft. När är den som minst? C. C. I C kanske det till och med så att hon inte behöver dra. Om backen är tillräckligt brant så kommer pulkan att få fart ändå av att backen lutar nerför. Men om vi tänker oss nu att friktionen ändå är så pass stor så att hon måste hjälpa till lite grann, så kommer hon i alla fall inte behöva dra med någon stor kraft. Och sen här då någonstans så drar hon med någon mellan stor kraft. Så olika krafter i olika lägen. Man skulle kunna rita en liten graf över det här. Hur kommer kraften att variera allt eftersom hon rör sig längs marken? Det vi skulle rita då, det är någon sorts FS-graf. Om vi tänker oss S som den sträcka hon har gått totalt. Hur skulle den grafen se ut? Om man börjar med någon sorts medelstor kraft och drar med den hela sträckan som hon är på den här plana marken. Köper ni det? Vad kommer att hända sen när hon kommer fram till backen? Och då kommer kraften att behöva öka, då sticker den upp på det där viset. Och sen så länge hon går upp för en konstant lutning så kommer den där att vara konstant. Och sen kommer den att dippa ner så att något sånt här kanske det ser ut. Och det vi också kan säga då om den här rörelsen, det är att ju mer hon drar, desto mer måste hon ta i. Men även ju längre hon går, desto mer måste hon arbeta, desto tröttare blir hon. Och det vi funderar på då, det är någonting som vi i fysiken kallar för arbete. Kraft och arbete hänger ihop. Så arbetet beror av kraften. Ju mer jag måste ta i, desto mer arbetar jag. Men jag tar också hänsyn till hur långt jag förflyttar mig. Så jag ska skriva det här nu. Ett arbete i
fysikalisk mening. Utförs när en kraft, vi kallar den FS, förflyttar ett föremål, en sträcka, och då använder vi delta S för att beteckna den sträckan eller den förflyttningen, för det har vi gjort tidigare. I vardagsspråket då menar vi inte riktigt samma sak med arbete. Jag kan vara på arbetet en hel dag utan att utföra något fysikaliskt arbete. Sitter jag bara på min stol och vänder papper eller skriver in i min kassaapparat vad kunderna har handlat, då har jag inte utfört något fysikaliskt arbete, för då har jag inte flyttat några föremål längs någon sträcka. Jag har använt krafter, men allting är kvar från början där det var när jag började utföra mitt arbete. Så det är inte ett fysikaliskt arbete. Här är vi väldigt smala, så att säga, i vår definition. Och arbete då, det brukar vi beteckna med ett stort W. Varför tror ni vi gör det? Work. Work heter det på engelska, precis. Och hur beräknar man ett fysikaliskt arbete? Ja, vi vill alltså ha någonting som blir stort när vi använder en stor kraft. Och litet när vi använder en liten kraft. Och vi vill att det här också ska bli stort om vi gör förflyttningen under en längre sträcka än om vi gör det under en kort sträcka. Har ni något förslag på ett uttryck där vi kan använda FS och delta S för att räkna ut någonting som blir större när de här sakerna växer? Säg högt. Jag skulle kunna tänka sig att jag lägger ihop de här. Om jag tar in med mer kraft så kommer den där bli större. Om jag gör det under ett längre sträcka så kommer den där bli större. Tycker ni att det verkar bra? Ja. Nej, men kan vi bara kolla på grafen? Den som du gjorde på. Mm. Då ser vi att F är FS. Och S är F, delta S. Då brukar vi egentligen tänka oss att vi tar två sträckor och tittar på förflyttningen mellan dem. Mm. Det måste bli gånger. Det måste bli gånger. Mm. Varför då? Det var två faktorer här. Ja, precis. Även då kommer ju produkten att öka om jag ökar en utav faktorerna. Och det är mycket bättre. Därför, till att börja med så är det så. Kan jag lägga ihop en kraft och en sträcka? Vad blir någonting i newton om jag lägger till någonting i meter? Vad får jag för enhet på den här summan? Ja, det går inte. Jag får inte lägga ihop saker med olika enheter. Får jag multiplicera saker med olika enheter? Ja, det får jag. Och det skulle i så fall innebära då att om jag vill ha reda på vad arbete får för enhet, då kan jag titta på enheterna för de här två faktorerna. Vad är det då? Kraft har enheten newton. Och förflyttningen har enheten newton gånger meter. Då kallar vi enheten för arbete för newtonmeter. Sen har vi också gett den ett annat namn. Vi kallar den för joule. Joule och newtonmeter är samma sak. Och det man ser här då, det är att om jag har en konstant kraft som arbetar en viss förflyttning. Kraften blir ju då höjden och förflyttningen blir basen i någon sorts rektangel. Så precis som när vi håller på med VT-grafer och titta på arean under VT-grafen och få veta att då har vi räknat ut en förflyttning. För förflyttning är hastighet gånger tid. Så kan vi tänka på samma sätt här. Att arean under den här grafen är ett mått på det arbete som har utförts. Och det här måste vi göra då. När kraften inte är konstant. Om jag har en konstant kraft. Om jag drar med samma kraft hela tiden. Då behöver jag bara multiplicera det med den sträcka jag har förflyttat.
Verkar det vettigt? Okej, okay. Så här definierar vi alltså arbete. Och då kan man fråga sig också, varför använder jag FS här? Delta S, vad sa vi? Det var förflyttningen. Förflyttningen, som vi anger då i enheten meter. FS, det är inte spännkraft. Källa till förvirring. FS, S använder vi för att beteckna att kraften måste verka i samma riktning som förflyttningen sker. Vilket betyder här när Eva drar snett på det där viset. Så kommer inte hela kraften som hon drar i snöret med att arbeta. Utan den kraft som arbetar, det är den kraftkomposant FS. Som drar pulkan längs marken. Så den arbetande kraften måste vara riktad åt det håll som förflyttningen sker. Vi kan ju dela upp kraften F här i två stycken komposanter. En vertikal komposant och en horisontell komposant. Och när marken är horisontell så kommer den horisontella komposanten att vara den kraft som arbetar. Så lite förvirrande. Men FS betecknar alltså kraften i förflyttningens riktning. Kraftkomposanten i förflyttningens riktning. Och enheten är 19. Bra, bra, bra. Så då har vi en ny enhet, joule, eller newtonmeter. Och då kan vi stanna upp bara och fundera på en newtonmeter eller en joule. Vad är det för någonting? Vad är det för sorts arbete som kräver en joule? Kan man hitta på något exempel? Ja. Att lyfta 0,1 kilo en meter. Det är ett jättebra exempel. Varför är det så då? Jag ska lyfta ett föremål som väger 100 gram. Då kommer det föremålet att ha en tyngd på 0,1 gånger 9,82, det vill säga ungefär 1 newton. Jag måste motverka den tyngdkraften. Jag får en kraft som jag drar föremålet med som är 1 newton och lyfter jag föremålet en meter. Ja, då har jag utfört arbetet en newtonmeter. Så man brukar säga det att en joule, det är vad som krävs för att lyfta ett litet äpple en meter. Så har vi en känsla för det. Ibland så stöter man på enheten kalorier. En kalori. När stöter man på det? Mat. Oftast använder man det då i kilokalorier, det vill säga tusentals kalorier. Och en kalori, är det någon som vet vad det kommer ifrån, vad det är för någonting? En kalori, det är det, den energi, säger man då, som behövs för att värma ett gram vatten en grad. Att värma en gram vatten, ett gram vatten, en grad. Det är samma sak som en kalori. Och det är ungefär samma som 4,18 joule. Det där kommer vi komma tillbaka till när vi pratar om värmelära. Så de är i samma storleksordning. Men kalorierna är värda ungefär 4 gånger så mycket. Och då kan vi börja fundera lite grann på något exempel från verkligheten. Säg att jag vill möblera om och jag har en säng som jag vill flytta. Jag vill flytta den därifrån och dit. Och sträckan jag vill flytta den är, säg att den är 2 meter. Hur mycket choklad måste jag äta för att klara av det? Mycket bra fråga. Det här är fysik. Det här är så här riktigt viktig fysik.
Vad säger ni? Vad börjar vi med? 4 kilo choklad. Ja, vi får se. Det är en gissning åtminstone. Vi får se om den är rimlig. Om jag vill räkna ut vilket arbete som krävs för att flytta sängen från första läget till andra läget, vad behöver jag veta mer då? Hur mycket den väger? Mm. Vad väger den då? 50 kilo. Ja, kanske. En ganska lätt säng. Tror jag. Ja, vad kan jag göra med det då? Om jag vet att sängen väger 50 kilo. Tyngd. Då kan jag räkna ut tyngden, ja. Hur stor tyngd har en säng som väger 50 kilo? Ungefär. Jag ska multiplicera med 9,82, ja. Men jag säger att vi multiplicerar med 10. Vi har alltså en tyngd på ungefär 500 newton. Ja. Då har vi en kraft. Ska jag multiplicera den då med den här förflyttningen? Nej. Nej. Varför inte då? Det är inte FS. Det är inte FS. Nej. Den här kraften hjälper mig inte att flytta sig. Det är inte den här kraften som flyttar sig. Utan jag behöver veta vilken kraft måste jag trycka på mig här. För att få sängen att flytta sig horisontellt. Ja. Hur stor är den kraften då? Är den lika stor eller större eller mindre? Större än 500. Är den större än 500? För att den måste vara större för att vi ska kunna... Mm. Men tänk nu på att de här är helt olika riktade. Den här är vertikal och den där är horisontell. Vi får lite hjälp av golvet. Det handlar inte om att vi ska lyfta sängen som väger 500. För golvet hjälper till. Vi har en normalkraft också. Som är lika stor. Eller hur? Precis, det är friktionen vi måste motverka. Och hur stor kan friktionen tänkas bli då? Newton. Om friktionskraften är 250 newton, hur stor är vår friktionskoefficient då? Fn delat på 200. Hur var det? Friktionen kan vi räkna ut när den är fullt utvecklad, om vi vet friktionskoefficienten och normalkraften. Så om den där blir 250 och den där är 500, då är den där en halv. Är det mycket friktion eller lite friktion? Mycket. Det är ganska mycket. Vad fick ni för friktionskoefficienten när ni drog trä mot trä på labben sist? 0,21, ja. Mellan 20% och 30% ungefär brukar vi säga. Så säg att vi har en friktionskoefficient här på 25%. Det skulle innebära att den maximala friktionskraften är 0,25 gånger 500. Vad är det då? 125. Så 125 newton kanske är en rimlig uppskattning. Och det är ju våran tryckkraft här. Och det är den där som blir FS. Det är den kraften som kommer att utföra arbetet. Och FS är lika stor som Fmy men motsatt riktad. Kan skriva det. Och delta S. Ja, det är ju den totala förflyttningen 2 meter. Så arbetet som vi kommer att utföra, Fs gånger delta S, är 125 gånger 2, vilket är 250 newton meter eller jord. Alla med? Mm. Hur många chokladkakor är det då? Har ni någon uppfattning? Är det någon som räknar kalorier? Ingen. Jag tror att en chokladkaka är ungefär 500 kilokalorier. Det beror på storleken. Ungefär. Hur många joule är det då? Delat på 4. Ja, det är 4 gånger mer, va? Varje kalori är ungefär 4 joule.
Så 500 kilokalorier är ungefär då 2000 kilojoule. Det vill säga 2 miljoner. Joule. Det blir inte så många chokladkakor. Det blir väl en... Var står det var? Här. Newtonmeter står det här. Men jag fattar inte vart ifrån kom 0,25. Det hittar jag på som en ungefärlig uppskattning av vilket friktionstal vi bör ha ungefär mellan den här sängen och det här golvet. Det är bra om ni har lite uppfattning sådär om vad som är rimliga värden. För ibland är det så att man måste hitta på egna värden eller anta saker när man ska studera fysikaliska golvet. Ja, så vi kan flytta sängen ganska många kilometer innan vi har förbrukat hela chokladkakan, skulle jag säga. Vi ska kika på ett annat problem också. Det här är ett ganska enkelt problem. Därför att här vet vi att vi skjuter på i samma riktning som vi rör oss. Ibland ser det inte riktigt ut så. Ibland är man till exempel ute och klipper gräset. Och vad händer då då? Då har vi någon liten gräsklippare här då. Och så puttar man på, men då är det kanske kraften som jag puttar på med inte parallell längre med förflyttningen. Utan jag skjuter på med en kraft som pekar snett neråt. Så. Hur stor kraft tror ni man behöver skjuta på med? Ska vi göra någon uppskattning? Hur mycket behövde vi skjuta på sängen? 250 newton. Behöver man samma kraft för att få gräsklipparen att åka? 100 newton. Lite mindre va? Ja, kanske 100. Kanske 100. Ja. 100 newton säger vi. Och säg nu då att vi har en gräsmatta där vi får gå fram och tillbaka så att vi totalt sett kommer att komma upp i en sträcka som vi behöver gå och som är, vad kan den vara? Säg att den är 90 meter. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Om jag vill uträtta ett arbete, om jag vill räkna ut hur stort det arbete jag uträttar här då. Ska jag multiplicera den kraften 100 newton med förflyttningen? Nej. Därför att den här kraften är inte riktad åt samma håll som förflyttning. Förflyttningen är parallell med marken men kraften jag skjuter på med pekar ner i marken. Så hur ska jag bete mig här då? Man måste hitta friktionskraft. Vad säger ni? Vi ska... Jag ritar något här va? Ja, i oss. Vad säger som att rita en triangel? Det tycker jag låter bra. Triangeln skulle alltså vara då att jag har kraften F här. Den är någon sorts hypotenusa. Den kan jag dela upp i sina komposanter. Kommer ni ihåg det? Jag har en komposant som är horisontell och en komposant som är vertikal. Tillsammans blir de lika stora som den sneda kraften. I det här fallet har jag en komposant som är vertikal och pekar neråt. Och en komposant som är horisontell som pekar åt höger. Så den vertikala komposanten och den horisontella komposanten är vinkelräta mot varandra och tillsammans lika stor som en. Då kallar jag den Fs eftersom jag har en horisontell rörelse. Så den horisontella komposanten är den kraft som arbetar.
en kraftkomposant som arbetar. Alltså, jag delar upp den där i sina två komposanter. Fs och Fv. Och jag vet nu då, hur stor hypotenusan i min triangel är. Om jag vill räkna ut längden på en av kateterna, vad får jag göra då? Kan jag göra det bara så där? Eller behöver jag veta något mer först? Jag måste veta någon vinkel. Ja. Och säg att vi vet den här vinkeln. Hur stor är lutningen i förhållande till horisontalplanet? Vad kan vi anta? 30 grader? 45? 50? Spelar inte så stor roll. Vi säger 50. Det beror ju på vad vi har för gräsklippa. Ja, då kommer frågan då. Hur räknar jag ut Fs nu då? Om jag vet hypotenusan och den där vinkeln. Ska vi se. Om vi tittar på den vinkeln så är den motstående katetern den där. Den behöver vi inte veta. Det är Fs vi vill veta. Så vi tar den närliggande katetern och hypotenusan. Närliggande vill vi veta och hypotenusan vet. Vad ska vi använda för trigonometriskt förhållande då? Kosinus. Ja. Kosinus för vinkeln 50 grader. Är alltså förhållandet mellan den närliggande kateten som vi inte vet hur lång den är men som vi vill ta reda på hur lång den är och hypotenusan som är 100. Vilket betyder att jag kan nu räkna ut då att Fs är 100 gånger kosinus för 50. Jag vet inte vad det blir. Men jag tänker inte räkna ut det heller därför att vi är inte klara i med det. Vi kan räkna ut hur stor den där blir. 0,76. Nej. Jo. Kosinus. 0,006. Ja, jag skrev på. Nu 64,27. 64. Ungefär, 0,27. Newton. Ja, det är bra. Alltså, vi tar den kraft som arbetar är helt enkelt lite mindre än den kraft som vi tar i med. Och det betyder att om jag nu vill räkna ut mitt arbete, då får jag ta den här 64,27 newton och multiplicera med sträckan 90 meter. Vad blir det då? Det här är ungefär det va? Och vad är enheten? Joule eller newtonmeter. Vi kanske ska avrunda lite. Hur många värdesiffror vill vi ha i vårt svar? 2, 3. Ja, max 2 skulle jag säga. 90 och 100, det är en väldigt onoggrannhet i det här. Men vi säger 2. Hur gör jag då då? 5800 ska jag avrunda till då. Men det är inte så bra att svara så va? 5,8. Precis, jag gör om det här till 5,8 kilo jord istället. Och nu börjar vi komma upp i chokladkakes storleksordning va? 6 kilo jord. Så en 500-dels chokladkaka har vi förtjänat. Vi tar ett till exempel och då funderar vi på en projektil. Vi har en slangbälla här som vi spänner med en gummismund här och så lägger vi kotten här eller något.
Och från början är ju gummisnoden spänd här. Men säg att vi spänner ut den. Hur långt kan vi spänna ut den? Kanske 30 centimeter. Och då kan man fråga sig, hur mycket måste jag arbeta för att spänna ut den här gummisnoden 30 centimeter? Hur blir det med kraften jag drar med? Måste jag dra med lika stor kraft oavsett hur mycket jag har spänt ut snodden? Nej, jag får ta i mer och mer ju längre jag spänner ut den. Så här drar jag med en ganska stor kraft. Hur ökar kraften? Kraften ökar linjärt. Om vi tänker oss att vi använder modellen för fjäderkraft. Kommer ni ihåg Hooks lag? Kraften som vi behöver för att tänja ut en fjäder är proportionell mot hur mycket vi har tänt ut. På det där viset. Känner ni igen det? Det kan, jo, det var det nog. Det är bättre. Delta L. Och L är bra att skriva så här. Och delta L är ju här nu då. 30 centimeter. Vad kan K vara då? K är en konstant. Fjäderkonstant kallar vi den när vi pratar om motslag. Här finns det någon sorts gummisnodskonstant. Fjäderkonstanten, det var någonting som angavs i newton per meter. Hur många newton måste jag dra med för att tänja ut den ytterligare en meter? Vad kan en gummisnodd ha för fjäderkonstant? Det beror på vad det är för gummisnodd. Har ni någon känsla? 0,22. Vadå? Då är det nog inte newton per meter. Ni har dynamometrarna. De kraftigaste dynamometrarna. Vad är de på? Som vi har i labbet. Upp till 20 newton, ja. Då tänjer vi ut fjädern ungefär 20 centimeter. Så för dem har vi alltså 20 newton på 20 centimeter, det vill säga 1 newton per centimeter. 1 newton per centimeter. Ungefär. Det är väl en bra gummisnodd i alla fall. Skulle innebära då att fjäderkraften när jag har tänt ut den där 30 centimeter är 1 newton per centimeter gånger 30 centimeter, det vill säga 30 newton. Ska man inte omvandla till meter? Jo, det kan man göra. Men då måste jag omvandla den där till newton per meter också. Eftersom jag multiplicerar de där två med varandra. Centimeter gånger newton per centimeter. Svaret blir newton. Även utan omvandling. Antingen får jag göra den 100 gånger mindre. Men då måste jag göra den 100 gånger större för att få meter. Okej. Men hur stort arbete har jag utfört när jag har spänt slangbällan? Jag har ingen stil. Ja. Är inte K arbete? Nej. Det är inte samma sak. Arbete? Nej. Det är ju en newton här. Ja, det är newton gånger meter här. Det där är newton per meter. Ja, så det är olika storheter. Ja. Och så är det 30 gånger 30? Ja, just det. Om jag ska multiplicera kraft med sträcka, precis. Då får jag arbete. Nu är det ju bara det att
den här kraften, det är inte den jag drar med hela tiden. Du sa ju det, va? Jag behöver inte dra med lika mycket kraft när slangböllan är lite ute. Jag kommer få dra med mer och mer och mer och mer kraft. Så det blir lite bökare här. Men hade det varit så att jag drog med 30 newton hela tiden, då hade det bara varit multiplicerat. Så vi får tänka lite så här. Vi får rita, helt enkelt. En graf. Hur förändras kraften allt eftersom jag tänjer ut gummisnodden? Linjärt. Och dessutom proportionellt. Den startar i origo och växer lika mycket för varje centimeter jag tänjer ut. Så om jag har den här nu och jag anger sträckan i centimeter och så anger jag kraften i newton. Och så har jag tänt ut den 30 cm och då har jag kommit upp i kraften 30 newton. Hur hittar jag arbetet nu då? Ja, det är arean där under. På samma sätt som när jag räknar ut förflyttningen så är det arean under grafen. På den uttänning jag är intresserad av. Så här har vi arbetet. Och det arbetet det får jag genom att multiplicera basen. 30 cm. Men nu är det viktigt att jag gör om det till meter. Jag vill ha svaret i newtonmeter och inte i newtoncentimeter. 0,3 meter i basen. 30 newton i höjden. Och så dividerar vi med 2. Vad det nu blir. 4,5. Vänta nu. 4,5. Börjar det kännas som ni förstår ungefär vad vi menar med arbete? Kraft gånger sträcka, eller kraft gånger förflyttning. Och ibland så kan vi beräkna produkter som arior under grafer. Om vi har den ena faktorn på x-axeln och den andra faktorn på y-axeln så blir det arean under grafen. Jag vill i så fall lägga till ytterligare ett begrepp. Jag har redan nämnt det. Det hänger väldigt mycket ihop med arbete. Och det vi pratar om då, det är något som vi kallar för energi. Vi säger att maten som vi äter eller godiset som vi äter innehåller energi i form av kolhydrater. Har ni börjat prata om det i kemin och biologin? Fotosyntesen och sånt här som omvandlar energi från ljus eller från solen till kolhydrater som vi kan äta och sen i våra muskler omvandla till energi. Där vi lyfter saker och flyttar saker och accelererar saker med hjälp av krafter. Allt hänger ihop. Och det vi kan säga då det är att olika typer av arbete omvandlar mellan olika typer av energi. Och det jag tänker skriva upp här först nu då, det är ju om vi ska prata om lite olika energiformer. Någon som ni bör känna till finns är kemisk energi. Helt enkelt kolhydrater som finns lagrade i musklerna så att musklerna kan omvandla den kemiska energin till rörelse och kraft. De brukar ofta vara inblandade då. Kemisk energi är ofta inblandad. Till exempel när Eva drar sin bror här så har hon
utfört ett arbete som kräver att hon förbrukar kemisk energi i sina energidepåer. Kemisk energi är svårt att räkna på. Det krävs ganska avancerad kunskap i kemi och de bitarna. För det handlar om energiberäkningar på molekylnivå då. Och citronsyracykeln och en massa olika konstigheter som inte jag har koll på i alla fall. Så den har vi liksom bara med som en resurs. Vi kan omvandla kemisk energi till andra energiformer. När vi flyttade på sängen, då använde vi musklerna. Då använde vi kemisk energi. Vad blev det av den energin? Det blev rörelseenergi. Under en stund i alla fall. Rörelseenergi kan vi skriva upp här. När var det rörelseenergi? Ja, så länge sängen var i rörelse. Men sen när den stod still, då försvann den där rörelseenergin. Var tog den vägen? Värme. Förlåt? Värme. Värmeenergi, ja, precis. Och den här värmeenergin, det är den stora produkten när vi flyttar saker på det där viset, horisontellt. Och värmeenergi uppstår när vi har med friktionskrafter att göra. Så länge vi håller på med en kraft som bara motverkar friktionskraft, vilket vi har här då till exempel. Hon måste dra den där pulkan även under den horisontella planet. Därför att det finns en friktionskraft mellan pulkan och snön som hela tiden försöker bromsa den. Så att så länge vi motverkar en friktionskraft och utför ett arbete på så vis, så är energiprodukten värmeenergi. Rörelseenergin är jätteliten i förhållande till värmeenergin under en sån här rörelse. Och dessutom försvinner den ju helt när vi slutar putta på. Hur var det med gräsklipparen då? Då utförde vi också ett arbete. Vilken energiomvandling hade vi då? Varifrån kom energi? Förlåt? Från människan. Från människan, ja. Så återigen så var det kemisk energi som var resursen. Men vad bildade den för energi? Ja, lite rörelse så länge vi gick omkring där. Men vart tog den vägen? Värme. Så det finns alltså friktionskrafter där också. Även om vi har hjul på gräsklipparen, så finns det friktion i lagren på de där hjulen som genererar värme. De värms upp. Och vi brukar inte vara så himla förtjusta i såna här arbeten som bara genererar värmeenergi i slutet. Värmeenergin är på något vis den lägsta energiformen. För den är svår att göra någon nytta med. Det är svårt att omvandla värmeenergi till andra energiformer. Man kan aldrig göra det med full effekt. Så energikvalitet pratar man ibland om. Och då är det värmeenergin som har den lägsta energikvaliteten. Ja. Elektrisk energi. Det är en sån här energiform som är väldigt lätt att omvandla till nästan vad vi vill. Och ofta under väldigt små förluster. Kemisk energi är väl så där. När vi förbränner kolhydrater i kroppen, så är det inte bara så att vi får nyttig energi direkt, utan mycket av det blir till värme. Och det kan man säga apropå en joule. Och så har vi det, var att lyfta ett äpple en meter. En joule är den värmeenergi som den mänskliga kroppen genererar 60 gånger per sekund egentligen. Bara av att de biologiska processerna fortsätter i kroppen. Det är energiomvandlingar hela tiden. Och mycket av det blir ju bara värme. Vi hade ett tredje exempel. Vad var det? Det var slangbällan. Har vi bildat någon värme där? Har vi bildat någon rörelse där? Ja, lite grann har vi gjort.
Rörelsen har vi bildat så länge vi spänner den. Och skulle jag släppa den, då skulle jag nog få ganska mycket rörelse. Då skulle förmodligen all energi som jag har matat in bli till rörelseenergi. Men så länge jag håller den spänd, vad finns energin då? Om vi säger att den finns liksom lagrad, ja, ja. Lagrad i gummisnodden, ja, precis. Vi kallar det för elastisk energi. Så det arbete jag utför när jag spänner gummisnodden kommer alltså att omvandla kemisk energi i mina muskler till elastisk energi i gummisnodden. Släpper jag gummisnodden, ja, då kommer gummisnodden att börja accelerera den här kotten som jag la i slangbällan. Och den elastiska energin kommer att ombildas till rörelseenergi hos den här kotten. Så vi får ett accelerationsarbete. Vi får alltid lite värmeenergi. Men i det där exemplet så är värmeenergin väldigt liten jämfört med de andra energiformerna. Det är inte så att det är direkt friktion. Och då kan det inte bildas så mycket värmeenergi. Den sista energiformen som jag tänkte ta upp idag, det är någonting som kallas för lägesenergi. Har ni hört talas om det? Den liknar den elastiska energin. Hur kan jag bilda lägesenergi? Om jag lyfter någonting, precis. Så om jag utför ett lyftarbete brukar man kalla det, då ger jag ett föremål lägesenergi. För lägesenergi, det är någonting som vi lagrar i föremål. Ju högre upp vi placerar dem, desto mer lägesenergi kommer de att ha. Och så där finns det en formel för. Vi ska ta och härleda den innan vi slutar för dagen. Och till att börja med så måste vi definiera här nu då. Det jag skrev här, olika typer av arbete omvandlar mellan olika typer av energi. Arbete och energi hänger väldigt hårt förknippat ihop. Och det vi säger då är att när vi omvandlar energi, om en energimängd ökar eller minskar, så har jag alltid utfört ett arbete som är lika stor som den energiförändringen. Och med matematiska symboler så skriver vi sådär. Att förändringen i energi är då beteckningen för energi. Och delta har vi som vanligt då för att beteckna en förändring. Är lika stor som det arbete vi utför. Så när jag spände slangbällan utförde jag ett arbete på 4,5 joule. Det innebar att jag lagrade 4,5 joule som elastisk energi. När jag släpper slangbällan så kommer den elastiska energin att kunna ombildas till rörelseenergi. Därför att gummisnoden uträttar ett arbete åt andra håll. Så det betyder att energi och arbete har oss samma enhet. För en energiförändring, om den är lika stor som ett arbete, så måste den också ha enheten joule. Om vi avslutar då med att fundera på vad skulle hända här nu då. Om jag har en stor vikt här som står på en stol. Och så vill jag lyfta upp den på mitt bord här. Jag vill flytta den från stolen till bordet. Då kommer jag alltså att utföra ett lyftarbete. Och vad innebär det? Jo, det innebär att jag måste motverka hela viktens tyngd med någon annan kraft. Jag måste lyfta uppåt här med en kraft som är lika stor som tyngden. Fs kallar vi den, va? Därför det är den arbetande kraften.
Det är den som flyttar vikten vertikalt här. Så det är den kraft som verkar i förflyttningens riktning. Förflyttningen, var hittar vi den? Ja, det är avståndet mellan stolen och golvet. Eller stolen och bordet. Och specifikt då när vi pratar om lägesenergi så brukar vi välja att inte använda delta S utan att använda delta H. För det handlar om en höjdskillnad. Ett avstånd i vertikal led i ett gravitationsfält. Och det här betyder ju då att om jag ska teckna ett uttryck för hur stort arbete jag utfört så är det den här Fs gånger delta S. Men i det här fallet så var Fs lika stor som tyngden, Fg. Och förflyttningen kallade vi för delta H. Och tyngden, den vet vi ju något mer om. Tyngden hos ett föremål kan vi räkna ut om vi vet föremålets massa. Och om vi vet vilken tyngdfaktor vi har där vi befinner oss. Fg är då lika med m gånger g. Så lyftarbetet kan jag räkna ut om jag vet föremålets massa och tyngdfaktorn och hur långt jag flyttar föremålet i höjdled. Det där är lyftarbetets storlek. Och om vi dessutom lägger till en liten y-axel här. Höjden här kan jag mäta. Så brukar man säga att vi har en nollnivå alltid. Och nollnivån kan man välja egentligen lite godtyckligt. Normalt brukar man välja den och ha den vid golvet kanske. Det skulle i så fall innebära att vi flyttar den här mellan två olika höjder. H1 och H2. H1 är då stolens höjd. Och H2 är bordets höjd. Hur räknar vi ut delta H? Jo, det är skillnaden mellan de här. H2 minus H1. Stolen är 30 cm hög och bordet är 70 cm högt och kommer höjdskillnaden att vara 40 cm. Vilket betyder att jag kan skriva den här också som m gånger g gånger h2 minus h1. Och det här kan jag utveckla och skriva som mg h2 minus mg h1. Och det jag har skrivit här. Det är skillnaden mellan två lägesenergier. Och avslutningsvis då, lägesenergi brukar vi beteckna med EP. EP2 och EP1. EP2 betecknar alltså hur mycket lägesenergi har vikten när den står på bordet. Och EP1, hur mycket lägesenergi har den när den står på stolen. Skillnaden mellan de två. Är det arbete jag uträttar. Och varför använder vi P som beteckning? P i betydelsen potentiell. Vad betyder potentiell? Potentiellt betyder att det finns någon sorts möjlighet. Lägesenergin som potentiell energi. Då menar vi att det finns en möjlighet att omvandla den på ett enkelt sätt till någon annan energi. Om jag lyfter någonting upp och släpper det så kommer lägesenergin av sig själv att omvandlas till rörelseenergi. Samma sak när jag spänner slangbällan. Den elastiska energin är också en potentiell energi. För det är lätt att bara släppa den så kommer den att omvandlas till rörelseenergi. Medan rörelseenergi och värmeenergi kallar vi för aktiva energiformer. Kemisk energi är väl också en på
sätt och vis potentiell energiform. Vi behöver inte använda den direkt, men när vi behöver den så är den lätt att omvandla till andra energiformer. Så det är därför jag använder EP då, som beteckning för lägesenergi. Och det allmänna uttrycket för lägesenergi får vi då genom att titta på de här två termerna. Vi tar en massa och multiplicerar med en tyngdfaktor och en höjd. Föremålets massa, tyngdfaktorn i det gravitationsfält vi befinner oss och höjden över nollnivån ger oss därför lägesenergin hos föremålet. Så ju tyngre föremålet är, desto mer lägesenergi. Ju starkare gravitationsfält, desto mer lägesenergi. Och ju högre upp föremålet befinner sig, desto mer lägesenergi. Vänta, vilken H ska vi multiplicera? Delta H. Ja, nej, delta H multiplicerar vi med när vi vill veta arbetet. Mm-hmm. Hur mycket måste jag tillföra för att lyfta den? Eller hur mycket kommer att frigöras när den faller? Så H, det är helt enkelt hur långt ovanför det vi har definierat som nollnivå. Så här hade vi H1, stolens höjd, och H2, bordets höjd. Gav oss två olika höjder i det här lägesenergifältet. Och vilken höjd använder vi där? Ja, om jag vill veta lägesenergin på stolen, då multiplicerar jag massa med tyngdfaktorn och stolens höjd. Aha. Om jag vill veta lägesenergin på bordet, då tar jag bordets höjd. Aha. Och skillnaden mellan energierna i de två lägena kommer att vara det arbete jag måste utföra för att lyfta den från stolen. Det var en del att smälta, tror jag. Vi gör så här. Uppgifterna sidan, eller uppgift 501 till 513. Var hittar vi dem, tror?